Dåtidens konsument, början på 1900-talet. Soldatfrun Lena hade varit ute och plockat päror hos en bonde, så hon kan få in några kronor till hushållet, som är fyllt av smågluttar. Hon köpte en kanna mjölk i lanthandeln med sig hem till torpet. Hela 7 öre fick hon betala för 1 liter mjölk som var handskummad. Och här njuter hon av den goda vita drycken mjölk. Förr mjölkades korna för hand av mjölkerskor. När korna gick ute på bete körde de ut till korna som skulle mjölkas med häst och vagn. Det gjorde de ett par gånger varje dag i ur och skur. När en ko var färdigmjölkad hällde de mjölken i en mjölkakanna som hade en sil upp till. För det kunde ju hända att gräs eller gruskorn trillade ner i spannen under tiden kon blev mjölkad. Eller för att kossan Rosa var lite kittlig på spenarna och sparkade till lite så lite smuts hamnade i mjölkaspannen. Och när betet var slut på hösten stallades korna upp i ett kostall. Här är mjölkerskorna i full färd med mjölkningen. Bilden är från början på 1900-talet. Och 1929 fanns det mobila mjölkningsvagnar. Början till nutidens robotmjölkning. Och här ser vi en mjölkmaskin med spenkoppar från samma tidsepok. Här visar före detta bonnapågen Nils hur det gick till när man skulle sila mjölken. På mjölkakannan satte man en sil som hade 2 olika silar ner till. Där skulle även sitta ett filter, men det hade vi tyvärr inget att visa. I förgrunden ser man 2 stycken glasflaskor som var dåtidens mjölkförpackning innan tetraförpackningen kom. De rätta takterna sitter kvar när han förflyttar mjölkakannan. Och mjölkarbord med mjölkakannor som ska till mejeriet. Med häst och vagn kördes mjölkakannorna till ett mejeri. Och här står de på kö för att lasta av mjölken vid olika mejerier på cirka 1910-talet. Och med häst och vagn körs nu mjölken ut till olika affärer från mejeriet. Och 1950-talet har lastbilen tagit över hästens jobb att köra mjölkakannor till mejeriet. Mjölk i glasflaska försvann när tetraförpackningen kom på 1950-talet. Och förpackningens utseende har ändrats genom tiderna. Nu är mjölkerskan ersatt med en robot. Och hästen ersatt med en tankbil. Och mejerierna har moderniserats. Och nutidens konsument år 2019. Nu hämtar hon sin mjölk från kylskåpet i sitt kök som hon inhandlat i affären. Nu får hon betala 11,50 för 1 liter standardmjölk. Den är paketerad i en tetrapaket med plastskruvkork. Och datan är igång för hon ska lära sig jobba med att skapa en film som ska heta Mamma Mu då och nu. Och därför stärker hon sig med den goda vita drycken mjölk.